En särskild miljonärsskatt ska införas. Människor med stora förmögenheter bör betala en särskild skatt. Värde på bostäder ska dock inte räknas med. Argument för. Klyftorna har ökat under lång tid i Sverige. Dessutom, samhällets rikaste bör bidra mer till välfärden. Argument emot. Sverige har redan ett av världens högsta skattetryck, vilket skadar svensk ekonomi. Dessutom, en förmögenhetsskatt skulle göra att färre nya investeringar och jobb skapas i Sverige.